Kommer du där? Vänta, jag måste gå på den här igen. Så, nu är jag redo. Ja men hej och varmt välkomna tillbaka ut till Nosten här i höstrusket tillsammans med Viktor. Tjena Viktor. Ja men tjena Simon. Kul att ha med dig igen. Ja men tack så mycket. Vi ska kika igen på en lite lättare sträcka. Ja men exakt, det är fortsatt gul nivå idag. Och det är ju HD12 och de lättare banorna som springer här. Och då har vi lite mer vägvalsproblematik vi ska kolla på. Roligt. Ja men då tycker jag vi tar och kika på sträckan här. Ja men exakt, vi har ju här från starten då till stenen då som ligger i kontrollen då. Och det som finns då är egentligen, man kan säga 3 stora alternativ. Vi har ett alternativ som är till höger där vi kommer att man kan springa via en bäck fram till stigen som man följer då. Och sen så ska man byta lite stigar in mot kontrollen. Det finns ett vänstervägval också där man följer egentligen en mindre stig från starten då hela vägen tills man svänger upp till en ny mindre stig som tar det till kontrollen. Vi kommer också springa egentligen ett mittevägval där vi zigzaggar mellan de båda. Där vi väljer att springa först på lite mindre stigar, byter och sen så kommer på den stora stigen innan vi då gör precis som vi gjorde på första vägvalet, trixar oss mellan småstigen där in mot kontrollen. Just det. Så det blir lite trixigt mot slutet och innan dess så ska vi bara hålla koll på stigkorsen. Ja. Man kan ju säga att det här högra vägvalet med bäcken finns ju risk att det är lite brötigare, svårare att ta sig fram där. Ja men exakt, det är ju lite grönt här på andra sidan bäcken då. Och det kan ju en risk då att det finns lite lövträd som vi ser omkring oss här nu. Eller lite barrträd som kan göra det lite svårare att ta sig fram då. Och det är kanske därför vi inte väljer det, även om det skulle vara det kortaste alternativet av de 3. Just det. Ja men vi kör igång tycker jag, vi behöver inte vänta mer än så. Nej men exakt, nu har man frysen nu på hästen. Ja precis. Nu kör vi. Ja. Och kolla på kompassen här, ja men vi följer ju rätt här. Rätt riktning. Kräla oss lite fram här mellan buskagen. Och en liten förvarning då innan vi ska svänga upp här, det är ju den här så vi ser nu här, nere där hela vägen upp hit är den här lilla prickade bäcken. Vilket betyder att snart då ska vi svänga höger. Och det gjorde vi också. För här ser vi då stigen då som vi ska svänga höger på. Då ska vi inte fortsätta ner där utan upp hit istället. Vi har en liten större stig som vi kommer att passera nu sen. När vi ska svänga vänster då. För att komma upp. Ta oss vidare mot kontrollen då. Jag har också en liten sten då som är, så vi inte ser stigen så vet jag att stenen kommer ligga där. Men behöver vi inte leta efter för att nu ser vi en stigen här. Gå stort här. Och är markerad också. Vi har sett den här har vi den stora stigen. Den ska vidare. Där har vi en stenen vi pratar om. Där har vi den. Här är vi nästa sten och så gärna vi vet att det är rätt. Kolla på kompassen. Ja, den går i rätt riktning. Där på. Och höstvädret sitter i här i Uppsala för tillfället. Så här blött kommer det inte vara nästa sommar. Och nu kommer vi fram till den här lite kluriga passagen. Vi ska hitta en lite mindre stig där. Som vi ska svänga vänster på. Där vi kommer fram till kärret. Nu ser vi kärret här. Tydligt rakt fram. Vi har stigen som kommer från höger. Som går ner vänster. Och det är den stigen vi ska ta. Så gör vi det. Går ner på den stigen. Sen så ska vi följa med den stigen som kommer här då. Ska vi då följa med. Springa på. Sen kommer den här stigen svänga upp. Vi gör den här nu. Ser vi hur den svänger.
Och nu är vi ju precis utanför ringen här. Om vi lägger ur fläcken. Här och så ska vi då svänga upp på stigen upp höger då. Så har vi kompassen. Ja, men den här stigen den passar perfekt. Så kör vi ut på den. Ser vi stenen skymtar jag inte kontrollen bakåt också. Stenen har vi i alla fall och då har vi kontrollen också. Så jag går in och tar den. Sådär ja. Ja, snyggt. Då är vi framme. Bra jobbat. Ja, men tack så mycket. Det var en spik. Ja, men en klockren spik där är va. Väldigt härlig inlöpning måste jag säga. Ja, men verkligen. Här är ju riktig Nosten-propaganda i den här bakom. Kanske lite i blötaste laget. Det kommer väl vara lite torrare till O-ringen förhoppningsvis. Man får hoppas det. Det är inte ruskig novembernatt det här. Nej. Vad tror vi om sträckan nu då? Var det bra vägval? Ja, men det var ett bra vägval. Vi har ju då lite finare här än vi sprungit med. Hade man valt att springa längs med bäcken då så hade det varit väldigt tjockt med både lövträd och granris. Ja, man såg ju det där så det kan ju vara lite svårare. Även om det är kortare då så är det väl antagligen inte snabbare. Ja, men exakt. Och skulle man kolla till vänstervägvalet och alternativet då är det ju längre och man får lite tuffare klättring här i slutet också. Så vi valde det snabbaste vägvalet. Det känns ju tryggt. Ja, du såg några fina punkter längs vägen också, eller hur? Ja, men exakt. Jag delade upp sträckan tydligt då och såg till så att varje stegförgrening att jag hade kolla kompassen och jag hade någonting jag letade efter när jag var liksom skulle svänga. Så det var tydligt och enkelt för mig själv och inför också den idén när den skulle komma. Ja, bra. Det var väl allt vi hade för den här gången, eller hur? Ja, men exakt. Det blir inte bättre än så här. Nej, precis. Så tack för att ni har varit med oss. Det har varit trevligt att återigen ha er med en vecka. Och nästa vecka så ses vi igen. Ni får jättegärna följa kanalen om ni inte vill missa det avsnittet då. Så ses vi då 6:00 som vanligt. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hej då.